Hej och välkomna till den här vloggen. Jag är så taggad idag, samtidigt som jag är lite livrädd. Idag ska jag hämta ut vår nyckel till vår nya lägenhet. Och jag ska se lägenheten för första gången. För er som inte vet så har vi ju liksom inte fått se lägenheten innan vi skrev kontrakt och så här. Så det här blir första gången som vi ser den på riktigt. Och det är ju lite läskigt. Men jag är så taggad. Jag har längtat efter den här dagen så himla länge. Min hud just nu är kaos. Jag gjorde microneedling för ett litet tag sedan. Och just nu flagnar jag. Ja, ni ser där. Jag flagnar jättemycket. Denna gången när jag gjorde behandlingen, för det var min andra gång, så gick hon djupare. Var är min SPF? Nu laddar jag på med SPFen här. Och inte glömma kroppen. Alltså jag har typ inga kläder att ta på mig för att jag har packat ner allting. Och sen så tänkte jag väl mest att jag bara ville få ner allt. Så nu har jag ett par leggings. Nej, två faktiskt. Och en tröja. Och det skulle räcka i 7 dagar. Vet inte helt den uträkningen faktiskt. Nu är det faktiskt dags för mig att gå snart. Jag ska faktiskt ta bussen. Alltså jag har inte åkt kollektivtrafik på nästan ett år. På grund av corona liksom. Man ska ju inte åka kollektivtrafik om man inte behöver. Men där jag ska hämta ut nycklarna, det är liksom, jag måste, om jag ska cykla, måste cykla igenom hela jävla centrum. Och jag, alltså jag cyklar inte in i centrum för jag vill inte bli överkörd. Nu har jag hämtat nycklarna. Han går ifrån mig. Alltså går du ifrån mig? Våra namn står ju för fan redan där. Oj, hej. Hej. Är du taggad? Sjukt taggad. Här är vi. Kanske därför de har satt ett extra lås för någon har försökt bryta sig in. Kanske. Hallå. Då kör vi. Ja, här har vi hallen, som innan var en väldigt gräslig tapet, men då har de målat över. Ja, här har vi badrummet. Det är ju en extremt ful matta, men för man tar här var duschen, vi har alltså från planlösningen, så har man liksom inte fattat var duschen är, så vi bara finns det ens en dusch. Men ja, den var här. Och jag höll på att säga diskmaskin, men tvättmaskin och torktumlare. Men på svenska? Ja, vår nu är på danska. Man fattar ingenting. Toalett. Detta ska vara Sebbes toa. För vi har nämligen två. Mm. Här kan man ju titta ut också. Ska vi ta vårt sovrum? Mm. Här. Här var garderober, för när man tittar på bilderna som de hade tagit så såg man liksom inga garderober, så jag trodde inte det skulle finnas. Ja. Det här, ja, här får vi plats med några kläder. Ja, men jag får tänka om hur jag har tänkt hur jag skulle inreda. För jag hade ju tänkt att vi skulle ha tvn där och så skulle vi ha byrå där. Men här är walk-in closeten. Så här är också jättemycket plats. Och jävlar, den var ju fan livsfarlig. Jag trodde inte att fönstret skulle vara så här. Jag trodde det skulle vara ett vanligt fönster liksom. Så här ser man ju verkligen ut. Och sen så har vi ju, alltså det som gör hela denna lägenheten. Det är ju, fy fan vad varmt här är. Det är ju balkongen, alltså den här balkongen. Alltså fy fan vad stor. Jag trodde inte den skulle vara så här stor. Nej, det här var fan stor. Alltså det här är ju sjukt. Jävlar vad stor.
Sen har vi en garderob. Det var lite spännande. På balkongen. Alltså det här är ju helt sinnessjukt. Man ser för fan havet nästan. Nästan. Det är lite träd i vägen. Ta ner lite träd. Man ser Danmark. Jo, vilken fin syn. Danmark. Sen här har vi ett till sovrum. Och det är detta vi har tänkt att vi ska ha kontor. Så typ Sebbe får ha sin hörna här. Och så tänkte jag att jag typ ska ha mitt skrivbord här med lite fin utsikt kanske. Det luktar nymålat. Och sen, alltså det här är helt sjukt. Det här är vardagsrummet. Alltså det här vardagsrummet är större än vår förra lägenhet typ. Det här kan man ha skjutfokusera. Vi ska inte ha tvn där. Jo, så soffa här. Nej. Men alltså det här är jättemysigt. De här jättestora fönsterna. Och så låga fönsterkarmar. Det är jättefint. Här är det inte så varmt eller? Nej, det är inte så farligt. Ja. För det blir så där då. Nej, jag tror vi har kvällssol. Oh, ja. Och här har vi... Oh my god, de har målat väggarna, Sebastian. Ja, men det sa du. Ja, men inte på toaletten. Det är så. Nej, och just det, vi har ingen ström. Jag kan inte tända. Här är toalett nummer 2 och det här kommer vara min toalett. Och alltså, ni fattar inte hur glada vi är för att ha en till toalett. Så att vi kan bajsa samtidigt. Och innan, här var en sån här hemsk tapet. Ser ut som någon sån här horhus-tapet. Men de har målat om, så det är... Fy fan vad glad jag är. Och så har jag en ny badrumsmatta. Så fan vad nice, jag har en egen toalett. Sen här har vi köket. Och den här dörren älskar jag. Vill du bara säga det? Okay. Och ja... Sånt här, 90-tals kök. Jättefult, men vi ska fixa här. Och det här delen av köket har visst inte fanns. Men här är, vad är det här? Det är en specialistskåp, jag vet inte vad det är. Vad är det? Ja, det håller lite kallt. Men är det typ som, alltså, som ett skafferi, typ att det är lite svalare? Lite svalare kan vara det, för jag skulle visa för det att det går ju. Ja. Det kanske det är. Det sitter jag så det borde ju svara lite. Ja, så att det är lite så skafferiaktigt. Fan, mycket förhållning här. Ja. Och likadant diskmaskin som den har. Ja, vi har ju diskmaskin också. Det var ju viktigt för oss. Och jättemycket förvaring i köket. Ja. Högt. Jag når inte så högt. Här, jättefin. Fint fönster. Det är väldigt öppet och ljust för att det här är så mycket fönster och de är jättestora. Och liksom här, vi har ett riktigt kök. Här får man ju gott om plats med liksom... Jag trodde bara vi kunde ha vårt bord alltså ihopfällt på ena sidan, men vi kan ju ha ute hela bordet. Kan jag ha det runda? Ja, fast jag vill ha det runda där ute. Du vill ha det runda ute. Men det är jättestort. Vi är väldigt hungriga. Vi ska köra till Donken, köpa mat, köra hem, fylla bilar med lite flyttlådor och bära upp dem. Vi fick äpplen för att vi fick vänta länge. Det kändes inte bra. Nej, mamma kände hela bilen bara. Ja, vad fan kommer jag välta nu? Man ser här att det har varit en miso och typ bitit. I lådan. Alltså detta är så jobbigt. Alla andra gånger vi har flyttat, först har vi ju alltid bott på bottenplan. Sen nu denna förra lägenheten så bodde vi ju en trappa upp. Det här är 5 våningar. Det här är ganska jobbigt. Men vi har tagit hit nästan alla flyttlådor nu.
Ny dag och nya tag. Nu ska jag bege mig till lägenheten och börja packa upp lite grejer som vi körde dit igår. Jag har ju bara cykel nu, så jag kan inte köra några saker. Utan vi ska ta resten när Sebbe kommer hem från jobbet, när han har bilen med sig. Jag stötte på ett problem nu när jag skulle in. Jag portgår, det funkar inte. Skitkonstigt, för att den funkade igår. Och jag stod och slog in den hur många gånger som helst. Jag hade flyttat av pappret vi fick, så jag vet att jag har slått in rätt. Och sen så provade jag även att ringa vårt sånt här nummer som stod där, och det funkade inte heller. Provade portkoden typ 350 gånger och funkade inte. Men sen så var det någon annan som skulle in, så jag kunde gå in samtidigt. Alltså det jobbigaste är att jag inte fått några papper. Alltså igår fick jag ju bara papper om nyckeln, så jag har inget så här nummer till någon. Ja, tack så mycket. Ja, tack. Hej. Har vi fått det? Jag tror fan inte det. Vi skulle tydligen ha fått ett mail med kontaktuppgifter, men det har jag inte fått. Men det skulle fixas i alla fall, förhoppningsvis så fixas det idag. Man vet ju aldrig hur lång tid sådana saker tar. Nu ska jag... Alltså det ekar så jävla mycket här. Nu ska jag börja packa upp lite saker. Jag kom på det innan jag började packa upp, så ska jag bara ta bilder på alla skador som jag kan hitta i lägenheten. Så att vi har det sparade till när vi ska flytta ut. Och det är ett tips som man ska göra om man kanske flyttar hemifrån för första gången till en hyreslägenhet. Ta bilder på allt som liksom är sönder och inte ser bra ut, och spara, så när man ska flytta därifrån så kan de inte skylla det på en själv. Så att man behöver betala massa pengar för saker som de säger att man har tagit sönder, men det var egentligen så när man flyttade in. Förra gången vi flyttade så var vi var det väldigt mycket saker som de försökte skylla på oss, som hade varit så när vi flyttade in. Så det är ett tips att göra. Gör alltid det. Ta alltid bilder på allting som inte ser bra ut. Här hade vi maskeringstejp. Kolla här. Första skåpet fullt. Jag tycker om att ha te- och kaffeskåp. Så det här blir perfekt. Jag har satt lite te här, för kylskåpet och frysen har varit stängt, så det luktar ganska äckligt i kylskåpet. Så jag håller på att vädra här nu. Så jag satt ut te här så luktar gott. Så förhoppningsvis så sprider sig den här doften i hela köket. Jag har öppnat upp lite för att få... för att få lite drag, och det fick jag. Till helgen så kommer vi att flytta hit alla våra möbler som vi har i vår lägenhet. Vi kommer få hjälp av vår familj då, för vi har liksom inte, vi har ingen dragkrok. Det är ingen av oss som vågar köra med ett släp. Så vi ska få hjälp med det, och hjälp med att bära upp det och allt sånt här. Det vi fokuserar på att ta hit nu, det är ju sånt här som vi kan ta i bilen själva och bära upp själva. Jag lyckades lösa situationen. Alltså jag testade ju att öppna dörren innan med nyckeln, men det funkade inte. Men dörren är ju typ 200 år gammal, så den kanske låg fel eller någonting, så nyckeln inte funkade då. Men jag fick gå ut genom källaren, och för där var en dörr man kunde lämna på glänt. Fick prova portkoden, funkar fortfarande inte.
Och eftersom jag testade innan med nycklar så tänkte jag att då kan man bara komma in med portkod och låset på dörren funkar inte. För på alla andra ställen vi har bott så har det liksom inte varit ett lås på dörren som har funkat. Så jag antog att det var så bra. Men det funkade. Jag testade sen när jag kom in. Så jag har varit en runda hemma. Jag har bland annat hämtat galgar så att jag kan börja hänga in lite kläder i garderoben. Och så hämtade jag toapapper så att vi faktiskt kan gå på toa här. För jag satt här och typ höll på att kissa på mig. Och elektrikern ska snart komma hit och installera elen till oss. Så här har vi garderob. Och här är en sån här där man kan hänga grejer. Så det jag har tänkt är att vi ska få in Sebbes portor, det är inte en han har som behöver hänga. Och sen typ alla mina kläder. För jag tycker om att ha mina kläder hängandes. För då får man liksom en överblick på allting man har. Och så använder man kläderna man har mer. Annars om de bara ligger en hög så tycker jag det är jobbigt. För jag bara pallar inte. Kolla vad som finns i högen och så använder jag inte grejerna jag har ändå. Så jag tycker om att ha dem hängandes och hängandes i färg. Om vi öppnar denna så är här ju också massa plats. Jag tänker att vi ska flytta lite på hyllor. Exempelvis den här. Vi har ju tänkt att vi ska ha tvn här. Så om man slår upp den här hela tiden så kommer ju någon ta sönder tvn någon gång. Så jag tänker att vi ska försöka flytta över de här grejerna till den här. Så att här bara är kläder. Och sen här i denna garderoben så ska vi bara ha sådana saker som vi inte använder så ofta. Day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. Alltså jag måste bara säga att jag älskar den här garderoben. Det är så himla lätt att ta bort alla delar som är i. Där är liksom såna här skenor till de här trådbackarna. Som är alltså aslätta att ta bort och sätta dit. Så kolla. Jag har byggt hela denna nu. Med bara sån här. Och jag tänker. Sebbe strumpor. Sebbe kalsonger. Tova strumpor. Tova trosor. BH. Sen här. Sebbe byxor. Sätter nästa kanske här uppe. Så blir det. Typ Tova byxor. Men det som är bra. Det är att man kan. Dra ut dessa och då får man en överblick över vilka byxor man har. Istället för att de liksom ligger på hyllplan och man ser liksom inte vad som är längst in. Så det är skitnice och jag hittar fler trådbackar borta i garderoben som står på balkongen. Nu var här precis en snubbe som satte på elen. Så nu, lyser det. Lampa. Och nu när elen funkar så ska jag sätta i en sak i uttagen. Vi har ju katterna. Och de är ju... tycker inte det är jättekul att flytta. Och så det är en ny plats och så här. Så vi har köpt... Filiway. Det är ju typ så här hormoner eller någonting som skickas ut. Så är den sån här. Vi har haft den här sedan innan. Så vi har köpt en refill till den som vi ska sätta i. Så de har köpt en helt ny. Jag vet inte riktigt vad står det. Den täcker 50-70 kvadrat. Så det var därför jag köpte två. Så att det ska täcka liksom hela stället. För de ska flytta hit på fredag. Så då får det stå här en lite längre tid. Och liksom, så att den här doften sprider sig hela lägenheten. Så att de ska känna sig lite lugnare i alla fall. Up with the moves, don't wanna meditate, girl, but you it's hard. Fill in the blanks, text me back, throw me a kiss instead of the tricks. Don't make it hard. I wanna celebrate, you know. Nu så har ni fått se hela lägenheten. Lite av flyttprocessen. Nästa gång som vi ses så kommer allting vara på plats.
Och så tänker jag att jag ska dela med mig av mina planer på vad vi ska göra här. Lite så här små piff som ska göras för att det ska se bättre ut. Glöm inte att prenumerera på min kanal för fler vloggar. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!